Hej och välkomna till avsnitt 138. Idag tänker jag prata om Försvarsmakten och Försvarets materielverk. Det är lite olika former av myndigheter men allt som handlar om försvaret, militärt, är egentligen på sätt och vis samma sak. Det lyder under Försvarsdepartementet. Eller kanske vi ska kalla det för Krigsdepartementet. Allt är ju egentligen tvärtom i det här landet Sverige. Men först vill jag bara prata om, jag har fått många frågor varför jag påstår att Mikael Budén inte är Sveriges överbefälhavare längre. Det handlar om att jag i februari 2023, det vill säga för ett år sedan, frågade i telefonsamtal med Försvarsmakten vem som var den reella, det vill säga den verkliga överbefälhavaren över Sverige idag. Det fick inte Försvarsmakten berätta. De kopplade vidare mig till Försvarsdepartementet. Eller kanske då Krigsdepartementet som ligger under Regeringskansliet. På Försvarsdepartementet visste man inte heller vem som var den verkliga överbefälhavaren idag. Jag blev då kontaktad av Utrikesdepartementet, även de under Regeringskansliet. Där berättar de om att överbefälhavaren heter Mikael Bydén. Men de vägrar då berätta vem som var överbefälhavare. Idag kan vi se eh, än mer varför jag vet att det inte är överbefälhavare Mikael Bydén som är den reella överbefälhavaren. Det handlar om ett försvarssamarbete med USA. År 2023 har företrädare för Sverige och USA förhandlat fram ett avtal för att fördjupa försvarssamarbetet mellan länderna. Defence Cooperation Agreement, DCA, kallas det för. Och det ska utgöra ett ramverk för fortsatt, försvars, hör också, fortsatt försvarssamarbete. Vi har ju alltså varit med i Nato under många, många år, fast bara på låtsas. Vi lever ju i landet tvärtom. Eh, DSA ska utgöra en, ett ramverk för fortsatt försvarssamarbete genom att reglera förutsättningarna för närvaro av amerikanska styrkor i Sverige. En DSA möjliggör ett ännu närmare samarbete med USA, både bilateralt och inom ramen för NATO. Och det här DSA avtalet är alltså för att vi ska reglera förutsättningarna Innan har vi varit med i Nato och samarbetat med USA i hemlighet utan riktiga regler. Och då kan vi se hur det här DCA-avtalet kunde undertecknas i Pentagon i början på januari, eller slutet, förlåt, slutet av december 2023 eh, trots att inte riksdagen har beslutat om det här DCA-avtalen. Och som alltid så handlar det om regeringsformen, bedrägeriet med vårt styrelseskick. Och för att man ska förstå det här så måste man då läsa regeringsformen. För sanningen står där, men är det invecklad i alla statsförvaltningens ord och formuleringar. Men vi tittar närmare på DCA-avtalet. Som jag berättat för er tidigare så har vi idag en rikspolischef som heter Petra Lund. Hon var tidigare riksåklagare. Och henne har jag ju bråkat jättemycket med vad gäller då av Estorna-katastrofen. Ni måste tänka på att Petra Lund avgick som riksåklagare och så blev hon hovrättspresident i Svea hovrätt. Svea hovrätt är en... Vad är det? Då? En domstol som har rätt att ändra på lagarna. Petra Lund arbetade inom Svea hovrätt som hovrättspresident i endast två månader. Vad gjorde hon då på Svea hovrätt? Idag arbetar Petra Lund som rikspolischef över hela Sveriges polismyndighet. Så för att man ska förstå hur bedrägeriet är uppbyggt i Sverige så måste man läsa grundlagarna och sen de här nya SFS lagarna, alltså förordningarna som de trixar med inom statsförvaltningen. Det vill säga man hittar på egna lagar, en del lagar för att skydda sig själv, en del lagar för att det just nu pågår ett paradigmskifte inom svenskt rättssystem. Vi kan titta på Svensk författningssamling, lag om ändring i regeringsformen. Och då vet vi att regeringsformen är en grundlag. Den får man inte ändra i hur man vill. Men huxflux så fick man ändra precis hur man vill. Hur kommer det sig? Den här är utfärdad den 1 december 2022. Enligt riksdagens beslut föreskrivs att sjunde kapitlet, sjunde paragrafen regeringsformen ska ha följande lydelse. Regeringsformen kommer därför att ha följande lydelse från och med denna dag då denna lag träder i kraft. Eh, vi kan också titta, jag har gjort med orange, det har inte med, med sjunde kapitlet, vi börjar bara så ni ser hur bedrägeriet med regeringsformen är, ut, eh, är, ut, eh, hur den är skriven. Första kapitlet, statsskickets grunder. All offentlig makt i Sverige utgår från folken. All hemlig makt, alltså den sekretessbelagda makten som inte folket ens vet om, den utgår från makten. Och då ser vi också att den offentliga makten utövas under lagarna. Jag har ju blivit drabbad av en ooffentlig makt. Det vill säga, jag som brottsoffer är drabbad av en hemlig lag lagar, eller rättare sagt min pappas död är hemligstämplade. Så jag har inte någon rätt, alltså jag är ju folket, men jag har ingen rätt att få ta, utöva någon makt vad gäller min pappas död. För min pappas död lyder ju under rikets säkerhet. Det är därför jag säger att sanningen om Sverige, alltså hela landet Sverige, kommer från, egentligen från min utredning om min pappas död. I och med att jag utrett sanningen om min eller alltså hanteringen om min pappas död så har jag också utrett hela bedrägeriet med svensk styrelseskick. Ni kan också se paragraf 2. Den offentliga makten ska utövas med respekt för alla människors lika värde och för den enskilda människans frihet och värdighet. Det är den offentliga makten. Jag lyder ju under en ooffentlig makt. Alltså under en sekretessbelagd makt. Så min respekten för, mina, för mig som mänsklig varelse och mina, min frihet och värdighet, den behöver ju inte makten, statsförvaltningen, bry sig om. För den är ju inte offentlig, den är hemligstämplad. Så här ser ni hur själva bedrägeriet med svensk styrelseskick är uppbyggt. Det finns ju, vi är en form av diktatur. Det kallas för demokratur i och med att vi låtsas då att det är en hel regering som är diktatorn. Men chefen för regeringen är ju statsministern. Så på, då, på så sätt så blir statsministern alltid vår diktator. Så, så är själva grunden uppbyggd. Men nu går vi tillbaka till DCA-avtalet som jag egentligen skulle prata om. Och det här är då en lag om ändring i regeringsformen utfärdad den 1 december 2022. Och Det är sjunde kapitlet, sjunde paragrafen i regeringsformen som har blivit om har fått en ny lydelse. Vi tittar på den nya lydelsen. Och Det handlar alltså om sjunde kapitlet i regeringsformen. Det handlar om regeringsarbetet som då utförs på regeringskansliet, där chefen heter Ulf Kristersson, alltså den som är statsminister. Idag tror jag ju inte att det är Ulf Kristersson som är statsminister. Vi har en annan så kallad statsminister som vi alltså inte vet om, där eftersom det inte är offentligt. Det är alltså inofficiellt. Vi har inte fått veta vem som styr Sverige idag. Men då tittar vi sjunde kapitlet regeringsarbetet, sjunde paragrafen. Den har de då gjort om. Den ska ha följande nya lydelse. Författningar, förslag till riksdagen och andra beslut som ska expedieras ska för att bli gällande skrivas under eller på annat sätt bekräftas av statsministern eller ett annat statsråd på regeringens vägnar. Regeringen kan dock genom förordning föreskriva att en tjänsteman i särskilda fall ska få skriva under eller på annat sätt bekräfta beslut som ska expederas. Besluten ska bekräftas genom ett förfarande som uppfyller höga krav på säkerhet. Och det här är då den här lagen, lag 2022 kolon 1600. Det vill säga lagen är redan eh, satt. Det står ju då på första sidan som jag visar: Regeringsformen kommer därför att ha följande lydelse från och med den dag då denna lag träder i kraft. Och i och med att den står redan nu eh, i lag 2022-1600 så har den ju då trätt i kraft. Och det betyder då att eh, en tjänsteman, i det här fallet kanske då tjänstemannen heter Paul Jonsson. Om då Sverige är under USAs kontroll så kanske han inte är någon försvarsminister utan han är egentligen en tjänsteman. Men för att lura oss så åker då den här tjänstemannen som vi kallar för försvarsminister, Paul Jonsson över till Pentagon och skriver under ett dokument som riksdagen inte har godkänt och inte heller behöver godkännas på grund av att vi redan är kontrollerade. Och är vi då kontrollerade av USA så har de redan tagit över de här så kallade förvaltningsmyndigheterna. Det vill säga regeringskansliet. Därav säger jag, och det tror jag, att vi är på något sätt under kontroll av USA. Och överbefälhavaren, den reella, den riktiga överbefälhavaren, vet jag inte vad han heter. Och jag vet inte heller vad den riktiga statschefen heter idag. Det är därför jag kallar dem för, vad ska jag säga, eh, ja ni kan se i mina brev framöver. Jag försöker ju få veta vem som är den verkliga statsministern och den verkliga överbefälhavaren. Men det är ju sekretessbelagt än så länge. Därav får jag ju inte något svar utan eh, vad brukar jag säga? Eh, eh, tystnaden är talande. När ingen kan berätta svaret, då håller man tyst. Det är ju precis som det hemma i familjen också. När barnbarnen har tjuvtagit en glass från frysen och de har vaniljglass i ansiktet och så frågar man har du tagit en glass fast jag sa nej. Nej. Då är det tyst. Men jag ser vaniljglassen på läpparna. Så nu vet ni varför jag vet att vi på något sätt är under kontroll av USA. Vi kan också tänka på det här med vår nuvarande regering. Det är ju ingen regering. Det är på något sätt en form av tidsavtal. Jag vet inte vad det där med TID har med det hela att göra men det är ju inte en regering vi har i Sverige idag. Det är ett tideavtal som består av en regering och en sverigedemokrats eh, politik. Så att eh, vi har ju inte heller någon inrikesminister. Men nog om det. Nu går vi tillbaka då till FNV och Försvarsmakten. Ni kanske minns att jag har pratat med FNV. Försvarets materielverk, och en kvinna där som är... ska vi se vad hon var då. Hon heter Maria Gutenspar. och hon är chef för juridiska avdelningen på Försvarets materielverk. Vi har ju pratat i telefon, Maria och jag, och jag har skrivit för att hon har inte förstått vad jag pratar om. Och nu skulle jag vilja säga... Lars Winnerbäck sjunger ”Idioter, idioter, idioter överallt”. Jag säger detsamma. ”Idioter, idioter, idioter överallt”. Och frågan är, är det, på, är det riktiga idioter? Eller är de nyttiga idioter? Hur ska vi, alltså folket, förstå och kunna se skillnaden? Tänk om det är människor som är, som man kallade förr i tiden lite efterblivna, som sitter på de här myndigheterna. Och så tror vi att de är nyttiga idioter. De kanske inte som har förstånd att förstå vad det är de pysslar med. Jag vet faktiskt inte. Men vi tar Maria Gutensparre, som alltså är chef för juridiska avdelningen man måste ju ställa sig frågan, om man är chef för den juridiska avdelningen på FMV, varför kan man då ingenting om juridik? Hade inte det varit det, det första man skulle kunna kräva av en som är chef för juridikavdelningen på Försvarets materielverk? Det är ju skrämmande att inse hur även försvaret är uppbyggt, alltså på liknande sätt som regeringskansliet och riksdagen. Hur är det ens möjligt? Det undrar jag. Men hon ringde då och visste ingenting om någonting. Hon kunde inga juridiska saker. Hon visste ingenting. Nu har hon lämnat ett beslut om, om utlämnande av allmän handling. Det enda man kan vara tacksam för här är ju att hon då använder sig av formuleringar och ord på samma sätt som hela statsförvaltningen. Och I och med det så ser jag ju att hon talar sanning. Men Antingen är hon då en idiot eller så är hon en nyttig idiot, och då måste hon ju spela rollen. som nyttig idiot. Så att Jag vet faktiskt inte hur det är med den här kvinnan. Men Hon skriver i alla fall längst ner. äldre handlingar har regelbundet överlämnats till Krigsarkivet och är således inte längre för förvarade hos FMV i enlighet med tryckfrihetsförordningens regler. Försvarets materielverk, Maria Gutensberg, chef för juridiska avdelningen. Så Hon följer då tryckfrihetsförordningens regler, det vill säga vår grundlag. Vår grundlag som är uppbyggd helt tvärtom. Och Det är ju ingen inom statsförvaltningen som någonsin har opponerat sig mot den här bedrägeriet med vårt styrelseskick, med våra grundlagar. Och det här bedrägeriet har ju pågått i minst, över minst 200 år och ingen säger någonting. Det är helt otroligt. Men hon säger i varje fall här att det är Krigsarkivet som bär ansvar för allting. Jag har inte berättat, men jag tog i kontakt med Krigsarkivet redan år 2020 när jag påbörjade researchen om min pappas död. Så jag har bråkat otroligt mycket med både Riksarkivet och Krigsarkivet. Och när allt är sekretessbelagt så går det ju inte att vända sig till Krigsarkivet. Så jag skriver så här till chefen för den juridiska avdelningen Maria Gutenspar på Försvarets materielverk. Tyvärr är det ju så här att på grund av hur de här människorna svarar så kan man ju inte se om de enbart är nyttiga idioter eller om de på riktigt är idioter. Det är ju det som är så beklämmande. För är man idiot, alltså ärthjärna, som jag hellre vill kalla dem så kan man ju inte rå för det. Då utnyttjas man ju bara. Eh, fruktansvärt utnyttjande av människor som inte har fullt förstånd. Jag skriver så här till den här chefen för juridiska avdelningen på Försvarsmaterielverk. Hej Maria, tack för ditt beslut om utelämnande av allmän handling. Nu var jag ju på inget sätt intresserad av att ta del av allmänna handlingar som jag mycket tydligt berättar för dig i vårt samtal den 15 januari 2024. Min pappas död lyder alltså under försvarssekretess, rikets säkerhet och är därmed belagd under sekre sekretess vilket betyder att det inte är allmänna handlingar jag vill ta del av. Jag pratar alltså om INTE allmänna handlingar. Varför skulle jag ens be om ett beslut om att få ta del av allmänna handlingar? Alla får ju ta del av allmänna handlingar. Det är väl inget någon människa vill ha ett beslut om? Det är så dumt så det är helt hjärndött. Problemet är alltså att min pappas död lider under sekretess. I annat fall hade jag ju redan vetat om han dog, hur han dog och när han dog. Jag hade även vetat varför jag inte får begrava honom. Det vill säga, jag hade inte ens tagit kontakt med er om min pappas död inte hade varit sekretessbelagd. Jag tolkar FNVs beslut som att ni absolut inte vill hämta ut de sekretessbelagda handlingar som jag antar att ni överlämnat till Krigsarkivet för att på så sätt hjälpa till att lösa den snart 30 år långa mörkläggningen av Europas värsta fartygskatastrof i modern tid. Vilket ledde till att runt tusen människor tvingades offra med sina liv. Människor som dessutom uppsåtligt fråntogs sin rätt att få bli begravda. Märkligt dessutom att FMV ibland verkar tycka att man ska följa lagar och förordningar, men i andra fall inte alls verkar bry sig om lagar och förordningar. Stockholm 23 januari i sanningen och rättvisans år 2024. Åsa Myrberg, målsägande till Dan Myrberg. Ärtjärnan, eller om hon är en nyttig idiot, ger sig inte. Hon svarar då i morse kvart över åtta. Hej. Handlingarna du efterfrågat har överlämnats till Krigsarkivet, som är en del av Riksarkivet du kan vända dig dit med din förfrågan. Vänliga hälsningar Maria Gutenspar, chef för juridikavdelningen, ll.m på Försvarets materielverk. Wow, vilket intelligent brev! Jag svarar då Maria Gutensparre, på som är chef över juridikavdelningen på Sveriges, vad var det nu då, Försvarets materielverk. Hej! Frågan var alltså, varför vänder inte du som representerar FMV dig till Krigsarkivet? Varför vill inte du som representerar FMV få denna mörkläggning utredd i domstol? Du, FMV, har rätt att få ta del av era egna sekretessbelagda handlingar, vilket inte jag får av det helt självklara skälet jag arbetar inte för FMV, så för mig som anhörig är alltså min egen pappas död sekretessbelagd. Jag hade velat skriva gärna, men jag gjorde inte det. Jag har självklart redan vänt mig till Krigsarkivet men jag får ju inte ta del av FMVs handlingar gällande min pappas död. De handlingarna är ju sekretessbelagda. Hur kommer det sig att detta verkar vara så oerhört svårt för försvarets materielverk att förstå. Vänd nu till Krigsarkivet och begär ut FMVs sekretessbelagda handlingar. Så hjälper du till med att lösa en av Europas värsta mörkläggningar i modern tid. En mörkläggning som snart har pågått i 30 år. En mörkläggning som i sig är ett fruktansvärt brott mot mänskligheten. Lag 2014 406 om straff för vissa internationella brott lydande under Romstadgan. Åsa Myrberg, målsägande, tillika brottsoffer. Hur jävla hjärndött kan det här vara? Påstå att man är chef för juridikavdelningen och inte kunna en enda lag. Det är en skam. Det är bedrövligt. Igår kom också ett annat svar från de andra ärtjärnorna i Sverige. De kallas för Försvarsmakten. De här som hellre går i Pride-tåg än att försvarar Sverige. Ärtjärnan här, då, då som vägrar säga vad han heter, eller hon det, hon är ju bara en utlämningsfunktion. Men den här människan då skriver så här igår klockan halv tio. Hej! Din begäran om att få ta del av en allmän handling hos Försvarsmakten är under handläggning. Ditt ärendenummer är fm2024 3272. Nu kan vi observera här att mitt ärendenummer är fm2024 371. Det enda ärthjärnorna på Försvarsmakten med sina Prideflaggor i famnen kan göra det är alltså att byta ärendenummer. De kan aldrig svara på något ärende. Utan De byter nummer, och sen rand ut i sanden. Så Egentligen handlar det här om ärendenummer fm2024-371 ställt till Anders Stach, överbefälhavaren Mikael Beden och generaldirektören Mikael... Nu kommer jag inte ihåg vad han hette. Men, jo, det kan jag se här. Mikael Granholm. Nu har han bytt ärendenummer tio gånger och jag har fortfarande inte fått något svar på mitt första ärendenummer FM 2024-371. Det är ju så här att vi får inte veta vem som är överbefälhavare i Sverige idag. Vi får inte heller veta vem som är statsminister i Sverige idag. Vi får inte heller veta vem som är inrikesminister idag. Det är så att säga Inofficiellt. Vi får ju bara veta det officiella, det offentliga. Resten ska ju inte folken bry sig om. För makten handlar ju bara om att vi har makt om det officiella. Vi har ingen makt över det inofficiella. Det vill säga, till exempel om vi ska gå med i Nato eller inte. Det är inget som folket får bestämma, för det bestämmer ju makten. Som ni ser, det är ett skämt. Vi lever i ett skådespel, skådespel. Och Vi har levt i det här skådespelet i över 200 år. Och ja, Alla generationer har blivit lurade genom press, journalister. På något sätt har vi... Jag tycker ändå att vi på något sätt har blivit hjärntvättade. För vi, har inte kunnat lära, vi har inte fått lära oss vår historia. Vi har inte fått lära oss ord och formuleringar. De, och de lurar oss med konspirationer över verkliga händelser. Jag skickar då det här svaret då på att jag inte får ta del av allmänna handlingar, vilket jag får ta del av eftersom alla vi får det. Men de kämpar på den här stackars statsförvaltningen som egentligen borde hamna i fängelse, hela bunten tycker jag. Så jag skriver till Försvarsmakten och Regeringskansliet. Till den reella överbefälhavaren för Sveriges Försvarsmakt ÖB Mikael Budén GD Mikael Granholm. Till den reella statsministern för Sverige statsminister Ulf Kristersson försvarsminister, försvarsministrarna Paul Jonsson och Carl-Oskar Bolin. Försvarsmaktens ärendenummer FM 2024 3272 som då egentligen är FM 2024 371. nummer hos regeringskansliret har jag dessvärre inte mottagit än. Det har jag väntat på i snart 30 år! Hej! Som jag numera påtalat ett tusental gånger så har jag aldrig bett att få ta del av allmänna handlingar. Det är de sekretessbelagda handlingarna jag vill ta del av. Det vill säga de, inte allmänna handlingarna. hjärnor. I den otroligt humanitära, otroligt demokratiska och helt otroliga rättsstaten Sverige, där vi låtsas att allt är transparent, så är ju sanningen även där. Precis som hela statsförvaltningen. Det är helt tvärtom. Min pappas död eller försvinnande är sekretessbelagt under försvarssekretess Rikets säkerhet. Och det är alltså ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som har belagt min pappas död under denna sekretess. Det är ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som uppsåtligt vägrar berätta för mig om min pappa dog, när min pappa dog, hur min pappa dog och varför jag inte får begrava honom. Det är även ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som vägrar utreda både orsaken till varför min pappa dog, när han dog och varför jag inte får begrava honom i domstol. Det är även ni inom Regeringskansliet som dessutom vägrar utreda denna snart 30-åriga mörkläggning av min pappas död. Av Europas värsta fartygskatastrof, där minst tusen människor tvingas offra med sina liv i domstol. Abolition. Ni ser, allt är tvärtom. Allt ni gör är så att säga tvärtom. Ni hyllar de kriminella och hånar brottsoffren. Gör om och gör rätt för en gångs skull. I hope someone can translate my letter into American As I have understood that Sweden is now in some way controlled by the USA. Stockholm den 24 januari, sanningen och rättvisans år 2024. Åsa Myrberg, målsägande tillika brottsoffer, för kännedom till kung Karl den 16 augusti och rikspolischef Petra Lund och hennes kansli. Det är ju så här att vi får ju inte veta vem som är överbefälhavare i Sverige idag. Vi får inte heller veta vem som är statsminister i Sverige idag. Vi får inte heller veta vem som är inrikesminister idag. Det är så att säga inofficiellt. Vi får ju bara veta det officiella, det offentliga. Resten ska ju inte folken bry sig om, för makten handlar ju bara om att vi har makt om det officiella. Vi har ingen makt över det inofficiella. Det vill säga, till exempel om vi ska gå med i Nato eller inte. Det är inget som folket får bestämma, för det bestämmer ju makten. Som ni ser, det är ett skämt. Vi lever i ett skådespel. skådespel och vi har levt i det här skådespelet i över 200 år. Och ja, alla generationer har ju blivit lurade genom press, journalister på något sätt har vi... Jag tycker ändå att vi på något sätt har blivit för vi har, inte kunnat lära, vi har inte fått lära oss vår historia, Vi har inte fått lära oss ord och formuleringar. De, och de lurar oss med konspirationer över verkliga händelser. Jag skickar då det här svaret då på att jag inte får ta del av allmänna handlingar vilket jag får ta del av. Eftersom alla vi får det. Men de kämpar på den här stackars statsförvaltningen som egentligen borde hamna i fängelse hela bunten tycker jag. Så jag skriver till Försvarsmakten och Regeringskansliet. Till den reella överbefälhavaren för Sveriges försvarsmakt. ÖB Mikael Budén, GD Mikael Granholm. Till den reella statsministern för Sverige. Statsminister Ulf Kristersson, försvarsminister försvarsministrarna Paul Jonsson och Carl-Oskar Bolin. Försvarsmaktens ärendenummer FM 2024 3272 som då egentligen är FM 2024 371. Ärendenummer hos regeringskansliet har jag dessvärre inte mottagit än. Det har jag väntat på i snart 30 år! Hej! Som jag numera påtalat ett tusental gånger så har jag aldrig bett att få ta del av allmänna handlingar. Det är de sekretessbelagda handlingarna jag vill ta del av. Det vill säga de, inte allmänna handlingarna. hjärnor I den otroligt humanitära, otroligt demokratiska och helt otroliga rättsstaten Sverige där vi låtsas att allt är transparent, så är ju sanningen även där. Precis som hela statsförvaltningen. Det är helt tvärtom. Min pappas död eller försvinnande är sekretessbelagt under försvarssekretess Rikets säkerhet. Och Det är alltså ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som har belagt min pappas död under denna sekretess. Det är ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som uppsåtligt vägrar berätta för mig om min pappa dog. När min pappa dog, hur min pappa dog och varför jag inte får begrava honom. Det är även ni inom Försvarsmakten och Regeringskansliet som vägrar utreda både orsaken till varför min pappa dog, när han dog och varför jag inte får begrava honom i domstol. Det är även ni inom Regeringskansliet som dessutom vägrar utreda denna snart 30-åriga mörkläggning av min pappas död. Av Europas värsta fartygskatastrof där minst tusen människor tvingas offra med sina liv i domstol. Abolition. Ni ser, allt är tvärtom. Allt ni gör är så att säga tvärtom. Ni hyllar de kriminella och hånar brottsoffren. Gör om och gör rätt för en gångs skull. I hope someone can translate my letter into American As I have understood that Sweden is now in some way controlled by the USA. Stockholm den 24 januari, sanningen och rättvisans år, 2024. Åsa Myrberg, målsägande tillika brottsoffer, för kännedom till kung Karl den 16 augusta och rikspolischef Petra Lund och hennes kansli. Idioter, idioter, idioter överallt. Är det idioter eller är det de nyttiga idioter? Hur ska vi få veta sanningen? Jag skrev också ett brev till Riksarkivet såklart i morse. Och då är det Bo När jag ringde, jag ringde först till Bo Han var inte glad när han hörde att det var jag. Eh, Bosse och jag har bråkat länge på <laughs> om just Estonia-katastrofen så jag är inte populär där. Jag är nog inte populär någonstans idag tror jag, bland statsförvaltningen. Eh, eh, jag skriver så här. Tack för samtal idag där jag förstod att du behöver en skriftlig begäran från mig. Jag har under år 2021 haft kontakt med både dig och Ulf Jönsson vad gäller mitt ärende om min pappa som omkom i samband med att Estonia sjönk till botten någon gång i september 1994. Jag berättade att jag ville veta om min pappa hade dött, när han dog och hur han dog. Jag ville även, som jag förklarar för dig och Ulf, få begrava min pappa enligt mina kristna värderingar. I och med att ärendet vad gäller denna militära händelse, som i Sverige benämns som Stornak-katastrofen är belagd under försvarssekretess, rikets säkerhet, så får jag som målsägare till min pappa inte veta om han dog, när han dog, hur han dog eller varför han inte får bli begravd. Jag har fått uppgift bland annat från försvars, nej, försvarets materiellverk, bifoga kopia på beslutet, jag är erhållit idag från FNV, att jag ska vända mig till dig på Krigsarkivet. För det är tydligen hos dig, Krigsarkivet, alla sekretessbelagda handlingar gällande min fars död eller försvinnande finns att finna. Jag begär därmed som målsägande till lika brottsoffer att få ta del av alla handlingar. Det vill säga även de sekretessbelagda handlingar som finns att finna inom Krigsarkivet oavsett vilken myndighet som lämnat in dem till er gällande den militära händelsen som utspelar sig på Östersjön någon gång mellan den 25 till den 28 september 1994. I samband med händelsen så sjönk Estonia till botten. Varmt tack för din hjälp! Stockholm den 24 januari i sanningen och rättvisans år 2024. Idioter, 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 överallt. Frågan är om de är idioter på riktigt eller om de enbart är nyttiga idioter. Det är svårt för oss, befolkningen, att se skillnad på de här individerna. Är de kanske lite... Har de kanske lite, vad ska man säga, mindre förstånd eller spelar de nyttiga idioter? Eller spelar de idioter? Det vill säga, de är nyttiga idioter. Det är otroligt svårt att veta, måste jag säga. Tack för att ni tittade idag. Jag återkommer. Må så gott så länge. Hej då.